gärna och jag har själv varit patient. Men mest av allt har vi spenderat tid på sjukhus med vår cancersjuka son Tonne. Vi har mer än 250 dygn på sjukhus bakom oss och mest av allt isoleringsrum. Och modersmålet, i vårt fall svenskan, skulle jag vilja säga att det är trygghetens språk. Vi har ibland ganska långa dagar på sjukhuset med Tonne, för han ville att varken mamma eller pappa ska gå ut ur rummet, för tänk om ingen förstår mig eller tänk om inte jag kan prata med någon. Så jag vill uppmana er att prata fast inte ni har perfekt svenska. God morgon, god natt och hur mår du? Kan redan vara en bra början och få barnet att öppna upp sig. Mysa är vår familjs favoritord. Mysa är ju någonting som man kan göra tillsammans var som helst. Man har det sådär, man kan ha filter och lite chips och popcorn och ha det sådär skönt tillsammans. Det kan man också göra på sjukhuset.